En av dem som har varit där är professorn i religionshistoria, Stefan Arvidsson, och han skriver så här: Sápmi Sisters tar inte emot Jan Myrdal-sällskapets pris eftersom, citat, Jan Myrdal, Lenin, Robespierre, vita cis-gubbars namn, de hjälper inte oss idag, slut på citat. Idioter! Hade det inte varit för liberala och socialistiska revolutionärer hade ni bränts på bål. Verkligen trött på den här sortens självrättfärdigande och okunnig jargong. Det är sånt man lär sig i biblioteket. Japp. Eftersom jag får fördela den här informationen lite, så tänkte jag säga att efter mötet här, prisutdelningen, så har vi årsmöte i Myrdal-sällskapet. Och det är klockan 15.12 sätter vi igång. Det var ungefär en timme, och sen är det alltså öppet till biblioteket, och dit upp från 16.30 har vi folk där som visar runt. Och under den timmen efteråt där, så Mikael Nyberg kommer att vara här utanför och jag stal dem. Vi har ju sådana här kleptomanfick i hans böcker här. Jag ska lämna tillbaka dem bara för att det är han. Men de två står han här ute och säljer och signerar efteråt, det är sant va? Ja. Så vet ni det. Och det är det stora tågrånet på kapital.se. Jag lägger dem här. Japp. Och sen tänkte jag lämna ordet till Bosse och det här gänget som han ska presentera nu. Det är de som spelar ikväll sen också. Både till allsången och sen också till dansen som håller för fan vid liv ikväll. Det blir dans på hotellet. Ett jävla tryck. Varsågod och så presentera nyfikerna, och sen ska han också presentera dagens gästartist. Jag heter alltså Bosse Stenholm, och som ni som har god syn märker jag kanske att vi är kanske inte helt puro i bandet här. Jag vet själv, så första gången jag spelade på någon politisk tillställning, det var mot fascistjuntan i Grekland 68 år. Så åren har ju gått. Eskil Persson, trombon, dragspel. Stefan Engberg, percussion. Per Willin, trummor. Och Micke Krönan, bas, gitarr. Dessa pojkar är som sagt inga duvungar i trommusikens historia. De har varit med i princip alla olika trommband som har varit i olika uppställningar. Det var så att vi var igår på ett föredrag med Carl-Henrik Svanstedt som handlade om bio, folkets bio och sådär. Där man då pratar om att det är som bio idag, framförallt då i folkets bios namn, som är för den progressiva kulturen framåt. Det ligger väldigt mycket i det där, men det kanske också finns så att inom musiken så har vi då ett fåtal dock, men ändå, som försöker hålla upp fanan vidare. Och då är vi väldigt glada, vi som då har på ett antal år, att få då presentera lite yngre upplaget av folk med hjärtat på det rätta stället. Så jag vill presentera Amanda Werne och hennes band. Det var så att i Göteborg för några år sedan, så man hörde att det är någon tjej som ska sjunga så jävla bra, som sjunger som även proglotar och så där. Jag lyckades inte riktigt komma iväg och kolla på det. Ja, och nu har man det toppen. Och ska de bara koppla in sina grejer. Och det var precis, man blir så glad när man känner att
det inte är bara 60 plus killar som är med och spelar på Elitanten. Kommer ni för er? Jo, det är strålande. Vad säger du, Amanda? Det är jättekul att vara här. Så säger jag. Ja, just det. Jag har vuxit upp med en pappa som har haft mycket så Lenin. Jag har en liten Lenin-byst hemma som är liksom lite sån i naturen. Ja, det känns bra att vara här. Det är jättekul. Tack för att vi har fått komma hit. Jag skriver ju mycket låtar utifrån känslor kan man säga. Det gör ju de flesta. Alltså. Men jag har liksom inte, för jag vill inte skriva någon på näsan, utan jag tänker snarare att jag vill lura in folk i liksom en känsla som är. Och hoppas att den känslan jag förmedlar är solidaritet och medmänsklighet helt enkelt. Jag hoppas att ni gillar det. Jag följer dig som en väg.
Jag förstod att något väntar på mig. Sjunger med så hjärtat brister. Supervapen som används, och det är ju rädsla. Så helt enkelt att inte ge efter för det. Ett ljus från förr dansar över dig. Nu kör vi en liten rocklåt. Orkar du med en lite jätterivig sång? Thank you.
kärlekslåt. Alla behöver vi ju kärlek. Du känner som all sol igen. Undrar om du överlever vintern, för den är svår i år. Men det finns mycket du tål. Vamos.